Vad ska jag säga om? Och vad ska jag göra? De är borta på FN-aktiviteten för de som sitter med det här. Mitt namn är Devon Hansson och vi är riksdagskandidat i Stockholms stad på Miljöpartiet. Det är nu ett år sedan det var cirkan valgeran. Iranska studenter, ungdomar, kvinnor och många fler hoppades på förändring. Alla vi om världen som tror på demokrati och värna om de mänskliga rättigheterna hoppades på konkurrerna rörelse skulle vinna valet. Vi hoppades på situationen för människor i Iran skulle förbättras. Vi hoppades att dialogen med omvärlden skulle bli bättre. Inte för att vi menade att motståndskandidaten var den bästa. Det var inte bara de kandidater som godkände av regimen som fick den uppgifade. Men att man hade att motståndare var med rekordinriktad rösten på dialog med resten av världen. Vi bad att få omvärlden möjlighet att skaffa ett öppnare förhållande till de styrande och till forskningarna. Men fick en möjlighet att få en dialog om kärnfartsprogrammet som nu har beslutat allt när det gäller världen och relationer till Iran. Det blir samma styre efter valet. Brottet mot de mänskliga rättigheter har drivit ännu värre. Regimen har arresterat folk som protesterar. Och de har gjort dödsdomar, dödsskjutningar. Och svenska journalister fick inte alla chockera fritt. Från landet är ett land arresterade. Varje som de var ordförande i kände till vad som hände i Iran. Protesta skickade Sveriges regering genom att avgöra till presidentinstallationen. Det är oacceptabelt, tycker jag, och Miljöpartiet blockerade. Men hopp att få en bättre Iran blir inte borta. Att ni alla här idag är ett bevis på att Ahmadinejad skulle inte kunna vara trovärdig. Frågan är bara, när börjar ni komma att se? Nazaren i hans katalysis som var med russisk dahal. För att nå förändring måste alla som brukar i Iran samarbete. Sammanhållning ger oppositionen styrka. Motsatsen ger regimen styrka. Iran är ett land som Osmanen och världen långt och länge har FN-säkerhetsrådet antagit en resolution om sanktioner på grund av kärnvapenprogrammet. Men Iran fortsätter att vara ett av de länder som har allra flesta dödsstraff. Jag och Miljöpartiet fördömer med kraft dödsstraffen och det system som går uppåt skrämmer på justitierna och skrämmer på tillbaka de båda sin egen framtid. Vi hoppas på att Iran som respekterar sina olika folk och som respekterar de mänskliga rättigheterna. Vi vill se Iran som har goda relationer till vår världen. Ett Iran som inte utvecklar kärnvapen. Det är svårt för de som lever i ett demokratiskt land som Sverige. Förstår den iranska regimen på krig. Regimen som genom våldshandling skrämmer det iranska folket till tystnad. Och hindrar dem att gå ut på datorn och kräva sina rätt. För oss invandrare som kom från länder med liknande konflikt är det annorlunda. Vi vet hur svåra den var. Men vi vet också att en bra sån av regimen agerande leder till hjälpstörande fall. Folk kommer att få rätt. Men vi måste undvika ett gruppspel under den pågången. Det vi alla gemensamt måste försöka stoppa in. Vi önskar er till kampen för att införa en. Vi vill ha vår en ny en. Ta alla vi, Mubarak, det är ett annat annat. Tack så mycket.